kommer liksom. Man ska filma i 2 minuter. Hella. Kolla för mig, jag känner mig inte. Nästa fotografen Alex. Snart kommer han till slut. Alex, kan inte du klättra upp dit och ta bort den? Fy fåglarna, nej ja. Hämta en pinne. Hela året. Faktiskt hela stulen. Det går inte. Men jag var typ rutan så jag rädde mig. Nej, det går inte. Jag gick inne på att du drack och sånt. Jag fastnade innan så visste inte vad det här så måste vi inte hitta. Men låt mig bara att du har en kring och se om det är bra. Men det kommer att läsa så. Stressar den ännu mer. Dåligt nog underifrån. Alex, jag förväntar mig en uppdatering på YouTube-kanalen. Du är inte min prenumerant, jag kollade listan igår kväll. Jag är prenumerant. Jag kan dra en... Pendla mellan 11 och 12. Vi ljuder. Ja, men det går ju inte att öppna det här. Nej, men han är ju... Jag ska bara fixa nu. Ah!